God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Jag hoppas inte blåser för mycket. Fan. Men nu är det 14 maj och vi har äldstes dans idag. Så det är shit nice. Nu är det väldigt bra väder. Men ja, så det gick inte så bra när jag försökte filma där tidigare i morse. För det blåser så mycket. Okej, det blåser väldigt mycket nu också. Men alltså mitt hår är riktigt nasty. Men yes, nu så har jag slutat skolan för dagen. Klockan är 1. Okej, så där, nu har jag varit en sväng in till stan redan. Eller jag går dit och hämtar lite sån här hårnålar som jag kan lägga fast håret ikväll. Och alltså, jag fel på den där. Ja, och sen så ska jag, eller så köpte jag en sån här grej jag kan ha i håret för jag ska ha upp det. Och mamma ska göra det, så vi får se hur det blir. Men vi hade övat nog lite igår. Men ja. Så yes, men det är äldstes dans idag och vi har haft genrep. Sen så hade jag samhällslära och sen nu psykologi. Men nu så ska jag få hem och duscha och göra mig i ordning. Ja, nu äntligen är det lite mer chill här. Det har blåsit så sjuttons mycket. Som tur ska jag ju så duscha nu när jag kommer hem. Yes, dagens outfit. Väldigt vit. Nu senaste två dagarna har jag försökt sola så gott det går. Nu är det lite rött här för att det har blåst och sådär. Men I have got a little bit of color. Det här sitter från Sara. Så det är först en sån här tennistopp och sen en lång kjol. Så yes. Men klockan är nu lite typ kanske 12:15. Eller något sånt. Och jag ska hem och brilla mig klar. Alltså, jag är så taggad. Jag var så taggad på att just göra mig klar och allting. Men vi har också hållit på att laga liksom klänningen nu senaste dagarna. Så att den ska liksom passa bra. Men yes, jag var inne på Tiger. Och köpt så billiga hårnålar jag kan hitta. För att vi testade igår och då hade vi såna bruna. Men mitt hår är ju så extremt mörkt. Så jag måste ju ha svarta. För att det ska synas så fint som möjligt. Och sen så köpte jag en sån här. Ser ni? En sån där, jag vet inte om jag kommer att använda den. Men i så fall tror jag man kan lämna tillbaka. Jag tog kvitto, jag tänkte inte på det. Men man kan ju säkert, ja. Jag kan ju säkert lämna tillbaka den då om inte jag använder den. För att jag tänker att det är bäst att köpa så har man. Men för att den är ändå ganska liten. Ja, jag vet inte. Let's try. Men nu ska jag hem och försöka göra mig klar ändå så snabbt som möjligt. För det är bättre att vara i tid än försenad. Och och jag, eller som jag känner mig själv, brukar allt ta lite längre än vad jag räknat med. Men det är just att jag vet inte om jag ska sminka mig. Eller jag ska ju sminka mig lite, men alltså just det där med foundation. För jag har en alldeles för ljus. Och jag tycker så mer om hur det ser ut liksom när det är lite så här mer naturlig färg. Alltså när det är så lite rödare här och här. Alltså så att man inte tar bort alla de här färgerna. Du funderar på att jag ska bara ha sån mascara och ögonbrynen och typ lägg lite bronzer och lite highlighter och sådär, men inte någon större bas på det sättet. Men ibland kan det också bli shit. Alltså, jag vet inte. För att det blir också shit när man lägger som en för ljus foundation och så bara lägger man så mycket bronzer man kan. Det blir inte heller att se bra ut. Okej, så där, nu är jag hemma och this is how the outfit looks. Där. Ja, men det verkar som att den hade varit lite see-through. So that was not so nice. Men yes, nu så ska jag gå i duschen. Och sen så ska jag behöver få topparna lockade. Men jag tror inte jag vill ha locktång. För att håret kommer bli så slitet. Eller det är slitet så mycket. Så jag tror att jag kommer ha det där som jag brukar ha i håret. Men att jag bara lagar det som här runt. Så att man får liksom en liten curl för att det blir som lättare då när man lagar det fast sen i den här bollen. Okej, så nu har jag varit i duschen då och lagt upp håret i den här konstruktionen. Men jag har det här för att få lite lockstruktur. Och sen så har jag det här uppe som ska komma så här fram. Men resten ska liksom bak, det här som är här. Så ja, bara för att få de där skruvlocksakerna bättre. Men ja, vi ska se nu hur jag ska göra. Så jag hittade den här foundationen som är mammas. Som jag tänker att kan funka. Men jag vet inte, jag gillar typ ändå det här
naturliga utseendet. Så I don't know, för att vi kommer ju dansa med masker och sådär, så det kommer ju som få bort sminket. Men samtidigt är det ju inte, ni ser här, min hud är ju inte liksom utan några orenheter eller som helt perfekt. Så att på så sätt skulle det ändå vara nice med foundation. I must see, men nu är klockan 3. Så tiden börjar rinna iväg. Om 1,5 timme måste jag vara klar. Sådär, efter ett tag är vi klara. Nu, det här ska jag locka sen, men så här ser det ut. Och så har vi den där jag har köpt idag. Yes, ska jag ta det här? Oj. Jag brukar aldrig ha på mig sån här. Det är egentligen inte riktigt min grej. Kommer jag se ut som någon från, vet du? Äldre dagar, där det är pärlorna som är. Ja, vi får nu se. Man kan nog ändå vilja ha silver. Ja, det kanske blir lite mycket. Kan du ha de där örhängen? Jag tänkte. De passar ju ändå med. Ja, de passar, ja. Men kanske jag räcker med här då. Mm, jag tänker det. Så blir det något silver. Eller ja. Någonting. Vad har du då? Men har du något? Nu har jag det här. Ja, är det här du ska ha? Antid. Få se. Nu ska du bryta med. Där. Nu är jag färdig. Här har vi min klänning. Very puffy. Yes, och sen har jag den här jackan. Ja, just det. Men, så! Jag ser inte ens mitt hår för det är så mörkt. Ja, så det här kan ju vara bland det konstigaste jag varit med om. Jag ska köra i en sån här klänning. Nåja! Jag sa att jag får gå. Alltså, klockan är typ 21:15 och jag ska vara där 20:30. Vi hade ställen, men allt tar så mycket längre än man tänker. Stress, stress, stress. Vi börjar först pris. Jag tänker att inte borde det vara så problem om jag är någon minut sen. För att alltså, man kommer se helt... Alltså det kommer bli jättedåligt sen efter man har dansat. Så jag vill ju inte vänta idag. Okej, nu har jag tagit bilder med Ellen. Men alltså, såklart. Alltså det gick jättebra att köra hit. Men nu har jag på kanske 100 meter måste stanna vid... 4 gånger. Alltså, oj fan. Nu är vi här. Hejsan. Hallå, vi är här med Jennifer. Jennifer. Och nu har vi haft äldstes dans. Ja. Fan, det är så vitt här. Vad ser vitt ut? Yes. Och där har vi nu resten av gänget som ännu tar bilder. Men this is the locale. Här har vi tagit alla. Där. Ja. Där. Och där. Fina saker. Ja. Så nu så ska vi ut och äta. Äta. Snygg brud. Hallå. Vad lägger på? Vad lägger på? Snygga brudar. Vi måste. This is fancy, mate. There. Open the fine ass door. Nu ska man in. Oj, satan, vad är bra kass här. Satan, fick du? Alltså, det här är så jävla kul. Och här ska vi sitta långt fram. Ja, jag sitter längst fram. Längst fram. För att den här kopplingen är så jävla gällig.
En riktig vloggingsmästare. Ja. Oj. Yo, motherfucker! Jag vill... Det är bättre kanske så. Nu ska vi få äta. Ja, till Seglis. Just det. Mm. Och du har tagit fisk. Och jag har tagit kyckling. Hallå! Oj. Oj, nästan. Nå, nu ska jag gå och asas. Bara se in på den. Vroom, vroom! Vroom, vroom! Jag får aldrig suttit så här långt bak. Ska jag sitta så här? Kanske någon syns nästan så bra. Hejsan. Ni kan följa mig på Instagram. Nej. Jag skämtar. Shoutout bara. Nej. Oj jävlar, det var typ 5 Marimekko-väskor igen. Riktigt? Ja. Hej. Hej. Nu är vi på Seglis och äta. Här. Vänta Lina. Går det bra? Nej men. Här är vår efterrätt. Det är typ chokladmos. Chokladmos med typ jordgubbar och digestiven. Filmar jag ens? Ja. Där är Isabel. Ja, vad dricker vi då? Har vi druckit idag då? Ja, jag tog en alkoholfri drick för jag är underårig, men jag fick lite alkohol dit också. Hallå, har du vloggat färdigt? Hej då. Okej, så där gör ni. Nu är jag hemma och alltså ser vad fint mitt hår. Det är så sjukt fint. Så I love it. Men yes, nu är jag här. Men yes, nu är jag hemma. Klockan är 23:24 och ja, vi hade helt enkelt, eller först så tog jag bilder med Ellen. Sen tog jag till högstadiet, för i högstadiets gympasal ska vi ha äldstestans. Så får vi dit, hade äldstestans, sen tog vi massa bilder och sen så får vi till det där matstället. Kommer inte ihåg vad det heter ännu mer, men något sånt där på S, Segel. Jag vet inte. Men så vi åt 3 rätters middag. Så var riktigt nice. Men alltså, jag var ju stressad hela dagen. Så jag har inte ätit alls mycket. Så att då blir det också lite så här konstigt när man äter för en gångs skull. Men alltså, jag var ju så stressad så jag har inte blivit hungrig. Yes. Men det var jättekul och jättetrevligt. Alltså, shit vad kul med äldstestans. Alltså, om ni får chansen att vara med. Alltså, var verkligen med. Alltså, man får en sån extrem upplevelse. Var så kul. Både dansen och liksom, det var riktigt kul att få och äta middag med typ hela årskursen. Så yes, men det är lite skit nu när det är corona så inga föräldrar fick liksom komma och se, men allt live sändes ju. Så var skit nice, för då har man ju det ändå som för evigt, eller typ, ja. Man har, och så har man en massa olika vinklar, vi har typ 4 kameror. Och sen så det här, så nu får vi ingen, eller vi får ju inte ha någon efterfest nu. Annars brukar man alltid efter äldstestans ha liksom en fest med bara alla som har typ dansat eller årskursen och sådär. Så verkligen shit att vi inte fick ha det. Alltså jag såg så fram emot det förra året när jag såg de hade äldstestans. Men man brukar ju också ha äldstestans liksom 14 februari, liksom på alla hjärtans dag typ. Så att det var också annorlunda. Nu är det så 14 maj istället. Men alltså så mycket bättre ändå på sommaren. Eller sommaren. Men det är mycket varmare. Men yes, nu så ska jag nog tvätta bort sminket. Och försöka få ut kanske det här håret. För att jag kan inte gå så med typ 48 sådana pins i håret. Och, alltså det är så extremt mycket hårspray in i här. Men det hölls på plats och liksom de här hålls bra ändå. Fast sen när jag dansar så lägger jag fast i så här. Och det var nog ett smart val. Men yes, nu tänker jag att jag ska avsluta den här vloggen. Shit, kul att ha fått lite filmat. Jag fick ju inte så mycket filmat. Om jag ska ha varit lite tidigare tror jag ska ha fått med. Och sådär, men yes. Så jag hoppas ni har gillat att få hänga med på min dag. Skulle inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Godnatt!